Hej och välkomna till dagens sändning. Vi har med oss B3 Consulting Group som kommer att presentera. Önskar ni att ställa frågor så gör ni det i formuläret som ni hittar till höger om sändningen. Men det sagt så lämnar jag över ordet till er. Varsågoda. Ja, tack så mycket och god morgon allihopa. Välkommen till en presentation av B3 Consulting Groups andra kvartal 2026. Jag heter Katarina Lundqvist och jobbar med kommunikation och IR här på B3 och kommer alldeles strax lämna över till Daniel Julin som är vd och koncernchef. Vi har också med oss Andrea Karlsson som är CFO och lite längre fram i sändningen kommer ni få träffa Christian Lauritsen som leder ett av våra specialistbolag och även är ansvarig för AI inom koncernen. Han kommer såklart också prata om AI. Precis som alltid så kommer vi på slutet ha en liten frågestund. Där kan ni ställa frågor, precis som ni hörde att ni kan gärna mejla in dem via formuläret eller skicka till ir@bt.se. And shortly after this presentation we will also publish a subtitle version on our website. Så med det sagt så lämnar jag över till dig Daniel. Välkommen! Stort tack Katarina. Ja, varmt välkomna till B3 Consultings andra kvartal. Det är som alltid ett kvartal med både motgångar och framgångar, men jag skulle säga att vi faktiskt tar steg i rätt riktning. Dels så är faktiskt efterfrågan lite högre och den ökar under kvartalet. Vi har ett lite gynnsammare makroläge och på marginalen så börjar också efterfrågan på AI-relaterade tjänster öka. Och det är ett område där vi är väl positionerade och kontinuerligt utvecklar både vårt erbjudande, våra affärsmodeller men även vår interna verksamhet. Många av bolagen går riktigt bra och har full beläggning. Där är rekrytering vår högsta prioritet. Men vi har också en handfull bolag som går sämre och där gör vi nu en hel del riktade insatser. Totalt sett uppgår omsättningen till 304,9 miljoner. Det är ner 3,4% mot föregående år. Det är inte bra, men tappet mot föregående år blir mindre och mindre och det är det lägsta sedan ingången av 2024. Omvänt så är beläggningsgraden den högsta sedan Q3 2023. Och tillsammans med våra besparingsprogram så ger det en EBIT på 4% eller 12,1 miljoner. Det vill säga 1,8 miljoner bättre än föregående år trots en lägre omsättning. Vinst efter skatt den uppgår till 1,9 miljoner och vinst per aktie efter utspädning till -7 öre. Under kvartalet så tecknade vi förnyade vår obligation om 250 miljoner och säkerställde därmed bolagets långsiktiga finansiering. Räntan kommer att gå upp 1 procentenhet mot den tidigare obligationen, vilket får sägas vara klart acceptabelt i det här marknadsläget. Polen har haft ganska många kvartal med stora tapp, men är nu tillbaka nästan på föregående års siffror. Och fortsatt håller man en god lönsamhet och vi ser goda förutsättningar att man vänder till vinst och till fortsatt tillväxt under året. Norge visar god tillväxt men svag lönsamhet. Och vi har väl landat i att Habberstad faktiskt har bäst förutsättningar att utvecklas som ett fristående bolag. Därför har vi och Haasgruppen kommit överens om att de köper tillbaka våra 51% i Habberstad till samma pris som vi köpte dem till, vilket kommer att tillföra balansräkningen 15,9 miljoner norska kronor. Affären kommer att slutföras i slutet av augusti, givet att vi får ett beslut av vår extra stämma. Och vad som händer i Habberstad kommer inte att påverka B3. För affären är en ren aktieaffär till fast pris. Det vill säga vi kommer inte att göra någon avräkning för skulder och kassa. Habberstad AS, de står för 8% av omsättningen. Och vi kommer att fortsätta samarbeta tillsammans framåt för att skapa nya affärer på den norska marknaden. Vi kommer också att behålla 90% av Habberstad rekrytering och utveckling. Och med det så tänkte jag lämna över till Andrea Karlsson för en djupdykning i siffrorna. Tack Daniel. Och då går vi in på siffrorna för koncernen. Vi landade på en nettoomsättning om 304,9 miljoner.
Det är ner 3,4% mot föregående år. Det viktigaste i den här bilden är ju att vi vänder mot lönsamhet, och lönsamhet fortsätter åt rätt håll även om vi ser en minskning av volym. EBITDA hamnade på 13,7 miljoner från 11,6 föregående år. Det är upp 18,3%. EBIT-marginal på 4% kontra 3,3 föregående år. Vad vi kan se här är att kassaflödet ökar med 46,6%. Vi hade ett kassaflöde på 29,5 miljoner i kvartalet mot föregående års 20,1. Och det bekräftar att resultatförbättringen även slår igenom i kassan. Sverige, vårt absolut största segment, hade en nettoomsättning på 238,7 miljoner. En minskning med 7,5% mot föregående år. Här ska vi notera att våra startupbolag B3 Connect, B3 Secure och B3 Next konsoliderades från 1 januari. Eftersom det här är startupbolag så har de ju varit i koncernen sedan första början. Och därför ser vi dem som organisk tillväxt. Men för att underlätta jämförelsen så har vi satt in dem som proforma under 2025. EBITDA 8 miljoner och EBIT 7,9. Upp 17,6% mot föregående år. Som Daniel nämnde har vi 10 bolag som levererar extremt bra i det svenska segmentet. Full beläggning. Sen har vi 5 bolag som levererar klart sämre och påverkar de totala siffrorna i segmentet. Webstep är ett bra exempel av de här 5 bolagen. Där har vi tappat 74% av omsättningen mot föregående år. Vi ser också att de levererar ett negativt resultat i Q2 med minus 4,7 miljoner. Ungefär hälften av det kommer från omstruktureringskostnader. Som vi ser i segmentet så är det fortsatt volymtryck. Både från egna konsulter men också från underkonsulter. Fortsätter med Polen. Och Polen fortsätter ju vara vårt absolut mest lönsamma segment relativt sin storlek. Omsättningen 37,6 miljoner, ner 1,8% mot föregående år. Och här ser vi ju att gapet sluts mot 2025. Vi förväntar oss att börja se en tillväxt i det norska segmentet framåt. EBITDA och EBIT på 4,1 miljoner. Svagt neråt från föregående år då vi levererade 4,2. En extremt bra och stabil marginal på 10,8% och i linje med den historiska nivån. Tittar vi kommersiellt så har vi tecknat ett nytt ramavtal med en av de största bankerna i Polen och har nyss då även avslutat ett cybersäkerhetsprojekt hos en annan ledande bank i Polen. Samtidigt ser vi en stark efterfrågan på AI-relaterade tjänster. Norge växer absolut mest bland segmenten, men lönsamheten går åt fel håll. Tillväxt på 35%, 28,5 miljoner från 21,1 miljoner förra året. EBITDA och EBIT på 3,4. Det ger oss en marginal på 11,9%. Låter högt, men det vi ska komma ihåg det är att vi har en semesterreserv som löses upp i Q2. Det gjorde det även föregående år. Och det är därför vi ser att vi tappar 33,7% på EBIT mot föregående år. Den här semesterreserven är ungefär 4 miljoner kronor och den kommer ju belasta segmentet negativt framåt när medarbetarna tar ut semester. Viktigt att ha med sig, som Daniel precis nämnde, är att vi avyttrar vår andel i Habbestad. Habbestad utgör majoriteten av det norska segmentet. Kvar kommer Habbestad, rekrytering och utveckling att vara. Och Norge kommer att bli ett väsentligt mindre segment framåt.
Den här bilden bryter ner nedgången på 3,4% i sina beståndsdelar. Och det positiva med den här bilden är ju att majoriteten av komponenterna går åt rätt håll. Vi går från 316 miljoner kronor i omsättning föregående år till 305 miljoner kronor det här året. Debiteringsgraden påverkar omsättningen positivt med 5 miljoner kronor. Antalet arbetsdagar med 4. Snittimpris 3 miljoner. Produkt och licenser 2. Och valutaeffekter på 1 miljon. Tillsammans utgör de här cirka 15 miljoner i positiv effekt. Sen å andra sidan det som drar ner, och det drar ju ner mer än de positiva komponenterna, och det är ju våra konsulter och underkonsulter. Tillsammans drar de ner 29 miljoner. Och tittar man på denna bilden så ser vi att det är inte pris eller effektivitet som är problemet om vi jämför mot föregående år. Där förbättras vi och vi har sett en förbättring kvartal för kvartal. Utan här har vi ju det stora problemet att vi helt enkelt är färre konsulter än för ett år sedan. Så fokus framåt ligger på rekrytering, särskilt i de bolag som redan ligger på full kapacitet för att kunna växa volymen igen. Då lämnar jag tillbaka till Daniel. Härligt, tack så mycket. Då ska jag prata lite grann om beläggningsgraden. Beläggningsgraden, det är vårt absolut viktigaste nyckeltal. Och det landar i kvartalet på 86,1%. Det är den högsta siffran sedan Q3 2023. Och det beror främst på 2 saker. Det ena är att marknaden har en lite högre efterfrågan. Men vi har också anpassat antalet konsulter så vi är lite färre. Vad som hjälper upp siffran. Dels har Polen väldigt stark beläggning. Vi har ungefär 10 bolag i Sverige som inte har någon ledig konsult. Man kan väl generellt säga att bolag som har exponering mot AI är väldigt specialiserade. Har stor exponering mot Stockholm, till viss del Norrland. Där har vi väldigt hög beläggning. Medan vi har mer utmaning i bolag där vi har fler generalister. Och skulle jag säga att södra Sverige har en svagare marknad. Och västkusten lika så skulle jag vilja säga. Även går lite bättre även i Göteborg. Vi har våran vårdsektor där vi har ett bolag med väldigt hög obeläggning, många konsulter på bänken. Och det beror väldigt mycket på att vi fortsatt väntar på Region Stockholms projekt att rulla ut Cosmic, Cambios journalsystem. Men där har vi placerat ett antal personer i projektet på nyckelroller och vi har god anledning att tro att det kommer att hjälpa upp beläggningen under de kommande kvartalen. Vi har också en hel del nya affärer. Vi har tecknat ett nytt ramavtal med Riksbanken. Det handlar om att implementera EU:s nya förordningar gällande infrastruktur för betalningar. Vi har nya ramavtal med Umeå universitet och DIG, det vill säga Myndigheten för digital utveckling. Vi driver sedan ett halvt år tillbaka, Sveriges största Dynamics 365-program. Det sattes i drift nu här under våren. Och vi har fått kompletterande beställningar som gör att vi har beläggning åtminstone året ut. Polen, de har tecknat ett ramavtal med en av Polens största banker. Och AI har hjälpt oss och vi har allt fler AI-projekt inom många olika branscher. Och jag har nämnt AI ett par gånger och därför har vi också bjudit in Christian Lauritsson. Christian är vd för ett av dotterbolagen, B3 Indes, med stor AI-exponering. De har inte haft en ledig konsult på väldigt, väldigt länge. Och Christian är också en AI-pionjär och var en av de som drog igång AI-satsningen på B3 för ungefär 5 år sedan. Varmt välkommen Christian. Ja, tack snälla, hörs jag? Du hörs. Härligt. Jag heter som sagt Christian Lauritsson och då vd för B3 Indes. Och jag tänker, jag vill använda några minuter och förklara varför vi tror att AI kommer skapa mer arbete för B3, inte mindre. Lite kontraintuitivt nu när utvecklingen går jättesnabbt, minst sagt, när man använder AI-verktyg. Men för att få AI-lösningar att fungera säkert, integrerat, skalbart,
alltså kontrollerat i en skarp miljö, så har det visat sig vara betydligt svårare. Och det är där jag skulle säga att jag ser att konsultmarknaden kommer att finnas. Vi initierade B3 Indes redan 2019, och helt enkelt för att då såg vi att AI började bubbla. Det som tog en data scientist 3 månader att bygga ett neuralt nät kunde plötsligt göras på ett par dagar. Nu pratar vi inte generativ AI, utan vi pratar sån här gammal AI, alltså machine learning, neurala nätverk och sådär. Men vi såg att någonting skulle hända här. Så kombinera AI med Analytics kändes som ett superintressant bolag att dra igång. Och det var spännande, och vi byggde bland annat lösningar för att till exempel hindra att produkter stod fel på produktionslinjen, så produktionen havererade. Det kunde vi göra med visuell AI, eller att identifiera vilka patienter som till exempel riskerade att skrivas ut för tidigt. Ganska mycket wow. Men, och vi visade oss ha rätt. Men så kom ju då GPT-3 år 2020. Och jag vet inte hur många här som har koll på det, men det är alltså föregången till ChatGPT. Ganska svåranvänd på den tiden, men vi fick tillgång till den ganska tidigt då, i 2021, och började leka. Och vi byggde vår första chatbot jättetidigt, innan det ens kallades chatbot. Vi använde en sån här RAG-teknik innan det ens hette RAG. Och för oss blev det en ögonöppnare. Det här kommer ju ändra hela världen. Sen så fattade ju inte världen riktigt det, till vår stora frustration, utan det var mycket, man kan inte lita på AI och den upprepar sig etc. Men nu har vi sett vad som har hänt efteråt. Det har ju kommit stenhårt. Och det intressanta är att vi började använda generativ AI själva. Vi åt vår egen medicin så att säga. Till exempel det kommer inkommande konsultförfrågningar som vi lät AI jättetidigt då matcha med konsulters CV, så vi kunde få ut våra konsulter jättesnabbt. Och ja, men det var lite magi. Och nu när man använder AI regelmässigt, som våra utvecklare har gjort egentligen sedan 2022 i projekten, så kan vi konstatera det, att det inte är så här att vi krymper ihop projekten till en bråkdel, utan istället kan man iterera, man kan bolla med kunder, man kan förstå deras krav bättre, man kan leverera alternativ och bättre kvalitet. Och överlag så märker vi att det leder ju till att vi har nöjdare kunder och vi får mer arbete framåt. Men det här att börja tidigt, det är väl kanske kul att kunna säga. Men det som är intressant här är att det gav oss ett litet försprång. Och det viktiga tror jag i det här samtalet är egentligen att prata om vad vi gör med det här försprånget nu, när alla har fattat att AI är någonting man måste ha in i sin verksamhet, och man måste bygga agenter och se till att alla är up to speed. Och vi ser framförallt 2 spår. Det ena är ju att det är ganska svårt att hitta use casen, och sen när man hittar use casen och får in dem i verksamheten, och sen när man får in dem i verksamheten se till att det integreras i processer och arbetsflöden. Och då har vi jobbat med en satsning där vi stoppar in personer som är både AI och verksamhetskunniga i verksamheten och sitter innanför skalet, om man säger så, och hittar de här use casen och ser till att man kommer igång. Nu har vi lånat ett uttryck för det här, och det är embed engineers, och skälet till det är att OpenAI, Anthropic, Microsoft, alla bygger stora bolag med embed engineers, alltså där de stoppar in AI-kunniga ingenjörer i verksamheten. Vilket vi tycker är jättebra. Plötsligt behöver vi inte förklara att det är så här man gör för att lyckas, utan den dörren öppnas av de stora drakarna. Vi kommer att ha massor att göra här. Väldigt spännande. Vi ser stor möjlighet att skala där. Och det andra spåret, det är väl agentplattformar. Och tanken där är att det har blivit ganska enkelt att skapa agenter. Och så plötsligt har man skapat 10, man har skapat 100, man har skapat 1000 agenter. Och så inser man att man inte har koll på alla agenterna och vet inte vad de gör och vilka tillstånd de har, hur skalar man upp dem etc. Och framförallt de börjar kosta tokens. Så vi har
till exempel nu en jättespännande stor offert ute på en agentplattform där vi då säger att vi jobbar med ett långsiktigt partnerskap tillsammans med våra kunder, där vi ger dem en överblick och kontroll över agenten och dessutom hjälper dem bygga upp agentbyggarkapacitet. Och det här är lite spännande, för det gör agent från en YV-hype till att vi tar ett mer traditionellt synsätt på det. Vi gör en kontrollerad IT, ett långsiktigt partnerskap. Vi kan ta betalt för att driva och supporta plattformen. Och det här drivs framförallt av vårt systerbolag då, B3 Cloud, för de har ju dessutom då drift- och supportmöjligheterna. Jag tycker det är otroligt spännande. Och sen, om man tittar på hur vi jobbar så är utvecklingen otroligt intressant. Vi fick för ett tag sedan till exempel en förfrågan på ett AI-projekt som var verkligen gränsfall. Kan vi lösa det här? Kan vi tolka manuella handritade dokument på ett sätt så att vi kan strukturera och organisera datan? Och jag var ju väldigt tveksam till att det ens gick att göra, men med vibe-coding och sånt så kan man alltså sätta igång en prototyp, validera att det funkar och sen när man vet att det funkar estimera projektet och sen bygga det riktigt med rätt arkitektur, säkerhet och så vidare framåt. Och det öppnar så mycket möjligheter. Och en annan intressant sak är att just när det blir enklare så flyttas ju värdet för oss konsultbolag till allt runt omkring. Projekten kräver plötsligt fler kompetenser. Vi har compliance, EU-lagstiftning, till exempel EU-AI-akt att förhålla oss till, GDPR, och vi har cybersäkerhet. Alla har väl hört talas om Mythos från Anthropic, när AI-modeller plötsligt blir jätteduktiga på att hacka system. Och då behöver man lägga ännu mer tid till exempel på att säkra att systemen är robusta och säkra och klarar attacker och så vidare. Så inom B3 har vi ju ett gäng olika, jag kan rabbla upp de här molnplattformar, cybersäkerhet, compliance, governance, support etc. Men jag tycker det kanske är mer intressant att prata om där vi ser att efterfrågan kommer öka ordentligt. Det första är ju den uppenbara säkerhet och compliance. Varje projekt kommer behöva komponenter av att man går igenom och säkrar projekten och ser till att regler efterlevs. Jag tror inte man behöver dyka ner så mycket på den, för den är så pass självklar. Men en annan som ligger mig varmt om hjärtat då är B3 Indes, där vi jobbar med data, analytics och AI. Och det är själva arbetet med data. Om man tittar lite generellt så säger man att när alla bolag har fattat generativ AI bra och man kan få upp processeffektiviteten, men då blir en av de grejerna som differentierar bolagen, det blir datan. Vad har man för datan? Har man datan rensad, tillgänglig? Kan man göra saker som gör att man får en konkurrensfördel? Och vi märker det på Indes. Vi märker ju att data engineering och datahanteringsuppdrag, det ökar. Vi har haft över 90% beläggning det senaste året och en stor del av arbetet handlar just om det här. Hjälp oss att förbereda vår data för att kunna använda den bra och effektivt när vi ställs inför vår AI-uppgradering. Det sista området som jag tror är det som kommer växa kraftigast. Jag har inte riktigt sett att det har börjat, men jag har tyvärr också problemet att jag ser grejer lite för tidigt. Men det är förändringsledning, och anledningen till det är att när man kommer in med agenter och effektiviserar en verksamhet, då vänder man upp och ner på allt. Processer förkortas, organisationsstrukturer behöver förändras. Det går över natten att få människor och organisationer anställda och anpassa sig efter detta och inte skapa massivt motstånd. Det är svårt. Och just här har ju B3 en styrka. Vi har jobbat med digital transformation ganska länge. I många bolag har vi förändringsledare, alltså change management, kunniga personer. Och jag tror att det där kommer vara kritiskt och kunna portionera ut och göra effektiviseringar på rätt sätt i rätt takt för att inte få hos våra kunder en fientlig arbetsstyrka. Som sagt, jag har inte sett behovet komma än, men jag skulle sätta pengar på att det här kommer bli jättestort.
det handlar om människor. Och så jag tycker det är lite kul att få frågan och prata om det här idag. För att jag tycker själv att vi är extremt väl positionerade som bolag, just att vi har bredden av specialistkompetenserna. Och vi var tidigt ute, vi har jobbat med generativ AI sedan 2021. Vi fattar hur det funkar, vi förstår det praktiska och vi förstår vad som inte fungerar. Och vi har ett gäng agenter som gör vår vardag oändligt mycket lättare. Det här går ju dessutom företagsbrett. 2024 fick varenda bolag i koncernen skriva en AI-strategi för hur man ska få AI att anammas av alla anställda och hur man bygger kompetens och vad man har kan skapa för erbjudanden inom sina specifika områden. Så ja, min take är att det här breddar ju den relevanta marknaden för flera delar av B3. Data, utveckling, säkerhet, compliance, drift, förändringsledning. Så att ja, jag välkomnar AI-vågen stort så som konsultbolag. Och sen kan man ju bara lägga till att det finns ju en hets hos våra kunder nu. Att de märker att konkurrenterna anammar AI. De vill ha mer och mer hjälp. När man har tagit de första use casen så kommer någon annan på något nytt. Och det här blir ytterligare en stor förändringsförbättring. Och då behöver man ännu mer hjälp och ännu mer hjälp. De kan göra lite själv men mäktar inte med den förändring som kommer. Så ja, jag är jättespänd. Tack för att ni lyssnade. Tack så mycket Christian, och jag håller helt och hållet med dig. Då tänkte jag försöka på en liten sammanfattning. Tittar vi på kvartalet så ser vi att omsättningsgapet mot föregående år, det är inte helt stängt, men tappet minskar. Och det gör det dels hjälpt av en något högre efterfrågan på marknaden, som i alla fall på marginalen har påverkats av att vi får större efterfrågan på AI-kompetens. Där många kunder går från att experimentera med AI till att faktiskt börja implementera AI i sina system, och det är där vi kommer in i bilden. Vår beläggning, den är den bästa sedan kvartal 3 2023. Det gör att vi får en EBIT på 12,1 miljoner, upp 1,8 mot föregående år, trots en något lägre omsättning. Vår långsiktiga finansiering är löst fram till 2029 genom en förnyad obligation. Och dessutom tillförs balansräkningen 15,9 miljoner norska genom att vi säljer Haberstad AS. Och med det så tänkte vi öppna upp för frågor. Då får vi plocka upp André Kattis här också. Ja, tack till alla er som har skickat in frågor. Vi ska försöka täcka så många som möjligt nu, men det går självklart bra att också återkomma under dagen, så kommer vi svara er per mejl sen. Jag börjar med ett par frågor till dig, Daniel. Ja. Debiteringsgraden är starkast sedan Q2 2023. Vilka bolag eller segment är det som driver den här förbättringen? Det är väl framförallt bolag som har en tydlig specialistkompetens, har ett tydligt branschfokus, gärna befinner sig i Stockholmsområdet eller i Polen. Även Norrland går starkt, medans mer generisk kompetens där efterfrågan är svagare. Mm. Och den här uppgången då som vi har sett, är den strukturell eller cyklisk? Det vill säga, kommer vi se att den är hållbar även in i Q2? Eller H2 blir det då? Jag tror att den kommer fortsätta in i H2. Men jag skulle säga att den är ju både strukturell och cyklisk. Cyklisk så tillvidare att vi ser ju nu ett lite mer gynnsamt makroläge. Vi har branschbarometrarna som har varit mer positiva månad för månad. Och det är ju cykliskt. Och jag tror att den ekonomin kommer att fortsätta hålla sig stark såvida inte det geopolitiska läget förändras märkbart. Men den är också strukturell. Väldigt många kunder har en stor teknisk skuld. Man börjar nu implementera AI-lösningar i sin faktiska systeminfrastruktur. Och det driver efterfrågan. Jag tror både makrosituationen och den strukturella kommer att driva efterfrågan på lång sikt. Sen hur fort marknaden vänder, det är svårt att säga. En fråga till dig då, André, gällande resultatförbättringen. Kan man säga att den hänförs till kostnadsprogrammet som har införts Fit for Growth? Eller är den en effekt av en bättre debiteringsgrad?
Nej, men debiteringsgraden har ju absolut varit en bidragande faktor till vår ökade lönsamhet i Q2. Däremot så ser vi att Fit for Growth har varit den största bidragande faktorn till resultatförbättringen. Det slår ju igenom redan i Q1 i fullt, men nu så skördar vi de effekterna som besparingsprogrammet har gett dem. Ja. Och syns den här förbättringen också proportionellt i EBIT-marginalen eller är den upp av prispress och kostnader? Ja, men som vi såg i den här revenue breakdown-bilden så har vi en positiv effekt på intäkterna kopplat till ett högre snittpris. Så primärt är det att kostnadsmassan har minskat och det är tack vare Fit for Growth. Så ja, det slår igenom proportionellt i EBIT-marginalen. Det är därför vi ligger nu på 4% mot 3,3 föregående år. Det har kommit flera frågor kopplat till rekrytering och BT minskar ju numerär i Sverige. Vad görs för att minska den här negativa trenden? Vi fortsätter vara B3. Vi befinner oss nu i en omställning där viss kompetens blir väldigt mycket mer efterfrågad. Annan kompetens blir betydligt mindre efterfrågad. Men i de områden som växer, där blir det allt svårare att rekrytera, vilket generellt sett gynnar konsultbolagen. Och där tror jag att där står ju BT väldigt starkt. Vi är en väldigt attraktiv arbetsgivare. Så att inom de segment och inom de bolag där vi nu har hög beläggning, där är rekrytering verkligen högsta prioritering. Och där tror jag att det är viktigt att vi både har ett kommersiellt tekniskt fokus men också värnar om den kultur som faktiskt gör att folk börjar här och att de stannar här. Mm. Vi pratade lite grann om Polen och det kommer en fråga kopplat till det. Efter 3 kvartal av stora tapp ser ni nu en vändning i Polen. Vad är det som har drivit denna vändning och är marknadsläget där mer lättrörligt än det avvaktande läget i Sverige? Att man förbättrar siffror mot föregående år, det handlar egentligen väldigt mycket om att man tappade 2 större kundkontrakt i början av föregående år. Och de jämförelsesiffrorna försvinner nu ur historiken. Men generellt om Polen får man väl säga att från Polen startade så har man haft en väldigt fin tillväxt. Och med undantag av egentligen de sista 3-4 kvartalen så har vi alltid vuxit i Polen. Man har alltid gjort det med väldigt hög lönsamhet. Och man har just nu stort fokus på sälj. Så att gott hopp om att Polen kommer att gå tillbaka till tillväxt. Sen är den polska marknaden är relativt god. Efterfrågan är hög. Däremot har konkurrensen hög. Det finns fler bolag som erbjuder liknande tjänster som oss. Så att det är lite svårare att driva tillväxt. Och det är också väldigt imponerande att man håller den höga vinstmarginal som man har. Och kopplat då till den svenska marknaden. Vilka branscher ser man att det finns tillväxt i? Och är det några som minskar å andra sidan? Generellt sett så går ju svensk ekonomi försiktigt lite bättre. Där ska jag säga, framför allt försvarsindustrin, tillverkningsindustrin, energisektorn går väldigt, väldigt starkt. Vi ser att automotive kämpar lite mera. Vårdsektorn är väl lite av en bubblare. Och vi ser också regionala skillnader där storstadsregionen, Mälardalen, Norrland går starkare än vad Göteborg och södra Sverige går. Polen som land går starkt generellt skulle jag säga. Och det var en fråga också på engelska som kom in. Could you elaborate on the key growth drivers for Q2 2026 and the expectations for the coming quarters? Ja, tillväxten i Q2 är ju svagt negativ. Men det är ju framförallt beläggningen som har drivit en hög efterfrågan. Och av allt att döma så ser ju den högre efterfrågan ut att hålla i sig i kommande kvartal. Så att rekrytera in ny personal, att fortsätta driva på säljet, det är väl det som kommer att driva tillväxten framåt. Och såklart vår AI-satsning. Och det har också kommit en del frågor kopplat till AI, Christian, så jag vänder mig till dig då. Hur kommer AI fortsätta påverka konsultmarknaden tror du?
Nej, men jag tror att det kommer driva massa mer efterfrågan, och det är kanske väntat svar i en analytikerdragning här. Men just för att man har ju förvisso utvecklare, det kommer gå snabbare att ta fram lösningar. Som jag var inne på så kommer ju alla tilltjänster som gör att det blir ökat behov. Alltså cybersäkerhet etc. Och sen så just den här stressen som bolag har nu att implementera sina egna AI och agentlösningar och så vidare gör att det finns ett omättligt behov av hjälp. Och de som börjar upptäcker att det här är svårt. Jag tror också att vi kommer se, vi pratade lite grann om generalist svårigheten att, som Daniel nämner, att bolag som har mycket journalister, att det går knaggligt. Alltså jag tror att en kompetens som behövs, det är just den här att vara kreativ och vara en journalist och hitta use case, hitta användningsområden. Kreativitet börjar bli en bristvara nu när exekveringsförmågan underlättas. Ja, lite flummigt svar, men ja, kort. Jag tror att vi kommer att se att hela konsultmarknaden kommer blomstra mer. Vilken följdfråga på det då, Christian? Vilken kompetens kommer det bli brist på i AI-utvecklingen? Den som redan är brist på, som jag ser, och kommer bli mer, det är just den här kombinationen av att ha teknisk förståelse för vad AI kan göra och vad som är möjligt och hur man gör det i kombination med att ha en verksamhetsförståelse, förstå vad som är värdedrivande, förstå var de smarta insatserna ska göras för att ge kunderna störst värdeutväxling, kort och gott. Så den bryggan i mitten där. Och en liten större fråga kopplad till AI. Är AI ett hot mot den debiterbara timmen, eller ser du snarare som möjlighet att rädda erbjudandet? Vad ska jag säga? Det är väl, jag önskar att det vore ett större hot mot den debiterbara timmen än det är. Marknaden är ju väldigt van vid timdebitering. Jag skulle ju mycket hellre se att vi fick betalt för det värde vi skapade. Vi sitter på en organisation med väldigt många konsulter som är seniora, som är väldigt kompetenta. Där jag tror att om vi istället kunde få betalt för tjänsten vi levererar, så skulle det vara positivt för oss. Och jag ser som vi provar ju en hel del sådana affärsmodeller, och det ser ju försiktigt lovande ut. Samtidigt så finns det en väldigt stor struktur i marknaden som gör att den förändringen kommer att ta tid. Men det är en förändring som jag välkomnar. Och det kom också en fråga kopplat till obligationen. Kan du kommentera något, André, kring varför valde B3 att finansiera obligationen redan nu och vilken effekt får den på B3s ställning framåt? Nej, men det började väl med att vi såg ett attraktivt marknadsfönster under juni månad och god efterfrågan på företagsobligationer. Och samtidigt så råder ju en fortsatt geopolitisk osäkerhet. Och som vi vet så kan ju kreditmarknaderna förändras väldigt snabbt. Så därför valde vi att istället agera proaktivt och istället för att vänta närmare förfall då. Så genom den här refinansieringen så har vi förlängt vår löptid till 2029. Vi säkerställer vår långsiktiga finansiella ställning. Ökad flexibilitet, och nu kan vi istället då fokusera på det som kommer under året. Vi kan 100% gå in och fokusera på verksamhet och de strategiska prioriteringarna vi har. Så att det är summa summarum ett gynnsamt marknadsläge för företagsobligationer. Samtidigt som vi ser viss osäkerhet framåt. Man vet aldrig vad som kan hända. En avslutande fråga till dig då, Daniel. Ja. Nu har du varit vd för B3 ungefär ett halvår. Vilka skulle du säga är de 3 viktigaste prioriteringarna framåt? Ja, men det är egentligen vad jag sa tidigare. Det är sälj, satsningen på AI och fortsatt rekrytering. Bra! Jag tror att vi ska täcka de flesta frågorna som har kommit in, men känner du att du har fler frågor eller inte riktigt fått svar är du jättevälkommen att mejla oss på ir@bt.se, så kommer vi återkomma under dagen. Med det lämnar jag till dig att runda av den här sändningen.
Då tackar vi alla som kom hit och ha en fantastisk sommar allihopa. Tack för idag. Tack för idag. Tack för idag.